prövning. Som att komma för sent, missa mötet och vännen som väntade. Prövning som ett dåligt besked. Ett motvilligt avsked från någon som du älskar. Prövning som att plötsligt befinna dig på en plats där du inte vill vara. Ett oönskat läge, ett nej utan förhandling. Det var inte så här det skulle bli. Det ordet stod aldrig skrivet i din kalender. Katastrof. En liten eller stor. Det var inte hit du ville. Men det var hit du kom. Och varje steg ett prövande. En rörelse hemåt. Eller längre bort. Och vi vet att den morgonen kommer. Då vi vaknar alldeles för tidigt. Och upptäcker att det redan ljusnar. Att det nu det vänder. Så håll ut. Bara lite till.